Ja. Just nu. Nu är det matfestivalen och lite mintu. Och tyvärr så hällde de ut Pers dricka. Som var min. Som var Koffes, 3 sidor. Och det hjälpte inte att han var över 19. Han var tvungen att vara över 20. Vilket är så jävla synd. Men här har vi Martin Melki. Så klarar sig. Cigar. My cigar. Ja, jag tände det för fan. Jag bara tog bara. Men vadå, var det inte Pers dricka som hälldes ut? Var det bara Koffes dricka? Mm. Jag hittar inte det. Akta mintusen där nu. Jag har tändare. Jag har tändare. Jag sitter på här. My mobil. Här. Men det är ju inte här. I think. Ja, Martin. Mm. Matfestivalen. Vad kan vi säga om det? Snutjävlar säger vi bara. Ja, men jag klarar mig. Martin klarar sig och... Det... Jag blev chockad. Jag blev chockad faktiskt. Jag... Det är tur att jag och Martin, det är som en jävla tradition, matfestivalen, supa varje år. Ja. Ha jävligt kul och akta sig för polisen helt enkelt bara. Ja, fy fan. Ja, så nu kör vi och nu ska han tända sin jävla cigarr. Blås in. Alltså, jag ska visa hur man gör det här. Håll den här. Får jag ta en blås eller? Ja. Vet du, så inte bränner här. Jag måste tända. Hej, pappa. Ska du få smaka? Här. Här, jag ska visa hur man gör. Nej, han vet hur man gör. Blossa. Du måste blossa in oss också. Gör så typ.